like a wrinkle bag, I don't know. Unless the person has a unique request, so what is that? Men hemma är någon från Stemmar långt ifrån. Och det är klart det, och vet du, Kristi och det är klart det. Det med våra soldater i Norge är ju därför att här är det nästan aldrig krig. Och är ju livrädd för krig. Och så har jag soldatkollegor som reser till utlandet för att finna krig. Eller till Afrika för att prova att lage sin egen. Och så är det en halv grund till att är kom, så kanske reser utlandet till någon där jag ska ta sig till krig.